Tjena, Erik från Nordic Distributioner. Idag tänkte jag visa Swagger Stalker Lite och Swagger Stalker Lite XL. En modern variant av klassiska skjutpinnen eller skjutkäppen, eller vad man nu vill kalla det. Väldigt många fördelar med denna istället för de gamla klassiska pinnarna. De är väldigt smidiga och kompakta ihopfällda. Det här är Swagger Stalker Lite-varianten för knästående och sittande skytte. Fälls enkelt ut likt tältpinnar. Och det gör dem även lite speciella är klykan här som hålls fast av två gummiband här uppe i toppen. Gör dem väldigt flexibla. Ska följa ett rörligt mål till exempel. Jag visar här. Jag kan väldigt lätt följa med i sidled. Ganska långt. Bara ändra höjden väldigt smidigt. Denna variant har en effektiv skjuthöjd mellan 55 och 90 cm. Som ni hör så är den väldigt justerbar. Stalker Lite XL är för stående skytte. Alltså ut på samma vis. Hårdfiber i ben. För att hålla vikten nere. Samma princip här uppe med klykan. Den har effektiv skjuthöjd mellan 165 och 115 cm. Så att den funkar bra till stående skytte. Är man lite kreativ kan man ju utnyttja dem på andra sätt. Fram på bössan. Här har jag ju Eberstock mainframe. Det är ju en säck med ram. Då kan jag ta Swaggern här bak istället. Och ha stöd på säckens ram. För att få ännu bättre stöd. Och det behöver inte vara en ryggsäck fram. Men det kan ju vara en tornkant eller vad som helst. Det blir mycket stabilt. Fördel med dessa stöd tycker jag de är så pass liten och lätt. Man kan alltid ta med sig dem i säcken eller benfickan eller vad som helst. Fälls ihop. Riktigt smidigt. Hålls ihop med gummibandet här. Tack för mig.